Detta är ett nazistiskt parti, rasistiskt parti, med de rötterna, du. precis som Jan Bröklund säger. Och de visar här i veckan, det, det går inte en dag utan att det här partiet utmärker sig på den mest häpnadsväckande sätt Är du beredd? Mm. Att bli beroende av Sverigedemokraterna, eller är du inte det? Det är du, Stefan Löfven! Vi har inga olika åsikter här, än att hur Jimmie Åkesson röstade upp till honom. Jag är inte beredd att inleda samarbete med Sverigedemokraterna, eller Vänsterpartiet heller för den delen, eftersom de får en dålig politik som skulle skada Sverige.